Jag tror att titta vilket ett steg nu i 2 mot dysten, annars är det inte öjliga väl att det kom. Kostar det i löten att det var vant. Så länge och så nästan det har gjort. Nej, det har vi inte, alltså. I handboll är det så istället upp och ner alla tunna. Vi har haft en början kapitel spelade vi där väl. Vi var tydligen inte bättre än till Linus vi spelade mot det och alltså i handboll är det att det upp och ner och vi tar akkurat nu en liten downperiod. Men vi drar upp att det. Så alltså mot Vepet hade vanliga början men vi såg vi kunde gå komma 8 mål nu i det. Så vi kunde gått men alltså onkel så reagerar man inte bara där igen. Och jag kunde gå på chacka nu. Men det är så stadigt. Det är 4 steg framför nästan. Det får aldrig snacka pressa det kunde. Nej, kapitlet jacka början nästan. Bara spalt och 2 månader. Så nej. Vi trycker på den. Och vad är det som ska bättre så att det kan för att få ordentligt gång att spela efter? Så vi ska bara få åka att spela. Hvis vi får åka att spela, få tempo och kontra och vägen köra så ska det nog enka. Och här är det att komma ut i april månad. Nej. Det kommer nu nästa år. Vi får arbeta nu.